city of mine. How I love, how I love the city of mine. It never gets me down, city of mine. How I love, how I love the city of mine. God morgon på er. Idag är det fredag. Och jag har med mig lite majs för att jag är på väg ut till kycklingarna. Jag tänkte att ni ska få se dem idag. Det är så jag brukar starta mina morgnar. Ut till kycklingarna, ge dem mat och sen är det dags för att jag ska få frukost. Hej! Hej snyggisar! Johnny, Alex, Gullefjun, Peter. Om det är någon av er som undrar hur hönsen mår så ska jag säga att de mår väldigt, väldigt bra. Den enda gången det har varit lite dåligt med den här kycklingarna, det var när en av oss gav en kyckling en ballerinakaka, säger inte vem. Det var inte jag. Och en kyckling satt och hade ont i magen i en natt. Men annars så skötte vi dem bra. Nu är det dags för frukost. Det här är jag, Hilda Nilsson. Glad, sprallig, älskar mat. Älskar att träna, älskar att jobba hårt. Eller ja, det var vad jag trodde i alla fall. Vi går alla igenom olika faser i livet och det gör även våran kropp. Ibland vaknar vi och känner oss starka och ibland svagare. Vissa känner alltid efter för att det ligger naturligt och vissa kämpar alltid emot för att känna efter. Jag var en av dem som alltid kämpade emot. En av dem som tränade även när min kropp bad mig vila. Ville aldrig sitta ner, ville inte äta. Kämpade emot min hunger och kämpade emot min mättnad. Jag kämpade helt enkelt alltid mot mig själv. Jag är på kontoret nu efter att ha käkat lunch. Och så såg jag det här. Ro mig när jag säger att resan till att bli frisk verkligen är det berg- och dalbana. Framförallt när det är du själv som avgör hur frisk du är. Och just därför tror jag att det är så problematiskt när vi scrollar på Instagram för att ta för givet hur folk mår. Personer med mest vältränad kropp och störst leende blir vår förebild. Flera som lider av svåra ätstörningar klassas som hälsosamma. Och det är de vi börjar ta efter. Vi skaffar förebilder och jämför oss med de vi har sett en bild på. Vi har ingen aning om vad personen har för värderingar eller livssyn. Men ändå ser vi ner på oss själva och jämför oss med det. Morgon på er, idag är det lördag. Och igår firade vi Valborg ihop med några vänner. Käkade supergott, åt väldigt mycket godis, kex, ost. Ja, det var superhärligt i alla fall. Därför kunde jag inte filma mer igår. Nu hoppar vi på lördagen och jag tänker att ni får hänga med på det. Dagen startar i hönshuset. Och missförstå mig inte, för att det finns så många otroligt inspirerande personer på Instagram. Och jag tror inte att vi någonsin blir klara med resan i livet. För vi kan alltid lära oss mer och gå djupare. Och jag tror inte man behöver vara helt nöjd med livet och varje dag för att vara en inspiration till någon annan. Du kan vara en inspiration utan att vara helt klar, så länge du är äkta. Jag tror bara det är viktigt att våga se över det vi inspireras av och det vi matar våra liv med varje dag. Jag trodde att jag älskade att gå till gymmet och lyfta tungt, se om mina muskler var definierade. Och jag trodde även att jag räknade kalorier för att vara hälsosam och äta tillräckligt. Jag ljög för mig själv så pass mycket att jag verkligen trodde på det. Och senaste året har jag lärt mig att känna efter på ett nytt sätt. Jag vågar ifrågasätta mina förebilder, vågar avfölja folk. Börja inspireras av människor utanför Instagram för deras värderingar och inte prestationer. Jag har börjat ha förebilder för vad de har åstadkommit av att lägga tid på det istället för att ha förebilder för deras kropp. Det är sorgligt när jag tänker på det. Hur jag trodde att kroppen skulle avgöra hur mitt liv blev när det enda kroppen ville att hjälpa dig uppleva allt med livet. För jag fick tänka om för någon månad sedan när jag förstod att även jag kan fastna i stressen från samhället och mig själv. Hilda presterar lite mer på jobbet, gör det lilla extra för andra och var tillräcklig. Jag fick tänka om helt. Att göra det lilla extra för andra fick sättas på paus och jag började istället göra det lilla extra för mig.
Jag började prioritera mina måltider, min vila och min hälsa på nytt. Jag var inte längre rädd för förändring den här gången, för det värsta som kunde hända var inte att gå upp i vikt, utan det värsta som kunde hända var att stanna kvar i ett begränsat liv. Och den här gången innebär inte att prioritera min hälsa ta bort saker. För alltid när vi tar bort någonting så kommer fyllas med något annat. Och den här gången tänkte jag istället tvärtom. Den här gången innebar prioriteringen av min hälsa att lägga till. Lägga till bakning för att jag älskar det. Lägga till vila för att jag behöver det. Lägga till vikt för att jag behövde det. Nu ska vi bara ta en supermysig kväll, kolla på film och ta det jättemysigt. Nu bäst. Hej då. Helt plötsligt så vill jag inte längre sträva efter att ändra min kropp, utan att jag ville låta den förändras för att jag någonstans visste att den bad om det. Det är inte normalt att vara kall, att vara trött och vara sur bara för att det är hur jag är. Jag vill inte leva ett liv där jag fokuserar mer på prestation än minnen. Där jag fokuserar mer på andras respons än min egen njutning av livet. Och jag har tillät mig själv att förändras. Och jag får kommentarer om att jag kan tillåta den här förändringen för att jag är så kallad smal. Jag kan hålla med, jag är smalare än vissa, men jag är också större än andra. Jag äter mer än vissa och jag äter mindre än andra, men det är också det som gör mig unik. Hur en person ser ut berättar ingenting om hur en person mår eller hur den ser på livet. Det säger ingenting om hur hälsosam den är eller vilka osäkerheter som finns. Ingen är immun mot att må skit ibland, och vi kämpar alla i våra egna kamper. Vi har alla olika nackdelar och fördelar, och din största fördel är att du är du. Min största fördel i livet är att jag är jag, att jag är omringad av människor som tror på mig, och framförallt att jag tror på mig. Och jag tog en förändring i kroppen väldigt enkel den här gången, och jag kommer fortsätta låta min kropp förändras om det är vad den vill. För jag vet att jag inte är storleken på min kropp. Och jag vet vad jag värderar högre hur den ser ut. Jag värderar lycka, värderar kärlek, glädje, sena pizzakvällar. Miljoner går högre än om mina lågor ihop. Ikväll, mina älskade vänner, så ska vi göra asiatisk. Nä, bild. Vill ni se mig eller vill ni se såsen? Mig. Så för övrigt att det här är min nya favoriträtt och att jag kan laga den hur många gånger som helst, så är det här vad resultatet blir av helt kapitulera med sin kropp. Av att hålla ett löfte till sig själv att oavsett hur mycket godis eller efterrätter jag äter idag, så kommer jag ändå visa dig respekt, kroppen. Jag kommer inte lämna min kropp för någon ting. Jag väljer att sitta med den, ta hand om den och lita på att om jag gör mitt bästa kommer även den göra sitt absolut allra bästa. För som alltid, vi är tillsammans. Jag och min kropp. Jag och du. Vi gör det här tillsammans varje dag, och du är så fruktansvärt stark. Jag tror på dig.